Nu är det alltså guano. Nej, guava ska vi för. Guano är något annat. Det kan man inte dricka och äta. Man kan krus och sånt av. Har jag sett på film. Doritos, guava. Mexikoresan fortsätter. Har man inte möjlighet att åka till landet kan man åtminstone dricka läsken. En fullt naturligt neonrosa färgen. De flesta ätliga växter har. Eller hur är det? 9% i sockerhalt. Ja. Ni tänkte så. Okej. Jag kanske hade rätt från början då, att det är en guano. Väldigt gott. Suspekt doft. Absolut, köper det här som en sommarläsk. Inte som en sommardoft. Nej. Men som en sommarläsk. Du vill inte ha det som parfym. Nej. Men smakmässigt så är det ju... Det är lite åt grapefruit-hållet. Ja, lite syra, lite sött. Man leker lite grann. Men du får den här bra törstläckare. Ja. Det är en bra törstläckare. Du känner ju redan nu. Du får döpa om den här till pink grapefruit istället. Då är det ingen som kommer ifrågasätta varför den smakar som den gör. Den smakar... Det är som sagt ingen film, men... Doften... Åh, den där... Behöver inte toppa den med bensin. Ungersk-rumänsk brottabralla från VM 72. Otvättad såklart. Men nej. Doftmässigt så... Där behöver ni göra någonting. Blåsa bort doften. Nej, helt enkelt. Smakmässigt, bra mycket bättre. Lite som surströmming. Smakar bättre än det luktar. Smakar bättre än surströmming. Det blir nästa grej. Surströmmingsläsk. Nej, vi är inte klara i Mexiko än. Nej. Vi får vänta några veckor till. Vi kör bara surströmmingsbad i solasringen. Så det är klart. Mm. Och så lite socker på det. Vi måste gå upp till 9% socker. Ja. Kommer vi sälja klockan. Det är ju svårt, men det är ju brist på surströmming i Sverige. Så att få jag gör med spadet. Det är ingen brist. Finns det hinkvis? Man kan gå till Ica och hämta. Ja. Det är ont om strömming, inte ont om spadet. Det blir ju över på varje surströmmingskiva. Ja, det får gå runt med en hink där efter varje. Samlar man ihop. Så kan man köra en lite hejse ofiltrerat. Så är det så att ni ska ha surströmmingsskiva så kan ni mejla ett... Tryggasövel@gmail.com. Nej, det kan du. surströmmingshagge@gmail.nu. Ja, nej men som sagt, bättre smak än doft. Vi får se vart vi tar vägen nästa vecka. Vad det blir för smak då. Tjo!